Did you remember who won? No. Vi hade alltså den här skyttetävlingen i München och den har de som tradition nu. Innan plasten. Vi byter där. Vi byter. Freddy. Det är skönt att ha i fickan. Pablo, kan man köpa in sig? Fråga spelarna här nere som har slitit. Du får betala lika mycket som man satsar. 400, det är 100. Ja, Kenneth. Det var ett väldigt bra start. Och så har vi Henrik. Nu har du en lille, va? Hur många har lilla? Håkan och Henrik. Oh, lille. Lille då. Ja. Men det är Håkan. Oh, du behåller ledningen tillsammans med Henrik. Du hade en bra hejaklacksare, va? Det är många som supportrar bakom dig. Alltså, det skottet går inte av för Hacke. Nu visar han dessutom att han hade nerver till det. Spela på tur! Nej, synd Leffe. Jag hade haft jäkligt jobbigt att skjuta efter ett sånt skott jag med. Jag lovar. Jaha, vi har 2 kvar i fjärde rundan. Och så vinner de med bollen. Grattis grabbar. Nej, Freddy. Du har inga sådana här kvar, va? Är du väck? Nej. Känner sista skjut. Kenneth! Japp, ja. Behöver man inte... Har du det på bild? Har alla sån här lite nu? På film har jag det. Inte du, Kenneth? Vad synd. Kenneth är så katten bland hermelinerna. Vi kör. Oj, oj, oj. Efter de fina korten kommer den saken. Man har kommit så här långt man inte var innanför ringen i alla fall då. Jo! Det var ett bra tips. Vi kör det nästa gång. Om du nu vill ha det så. Du som har... Gärna. Helt du. Det där kan inte behövas, Kenneth. Filip. Batteriet är på väg till slut nu. Jag kommer missa finalen här. Jag har ett batteri till i handväskan. One more. Can one plus. No. Oh. Han hade en lille. Räcker det? Too much pressure, yeah? But you're gonna repair. Yeah! Var det Henke? Var det du som pillade? Oj, oj, oj. Det är blåst. Lycka till.
Hur många har ni det? How many of you have it? Oh, Henry och Philip. Ja, de är två. Fick lyft där. Det var okej, jag landade ju ingen i alla fall. Jaså? Håkan, det är ditt avstånd. Har du inga sådana kvar? Det var så. Det såg ut som att du skulle vinna det här ganska enkelt. Men så började de skjuta massa kallar bakom dig. Vi har en ensam ledare och det är Philip. Hi Rafa, it was a beautiful come on class. Thank you for that one. Då är det bara Kenneth kvar här. Träffa den så har du pris. Känn ingen press. Rafa, wait a little bit. Och sista skottet liksom, häftigt. Okej, jag kommer ihåg när du vann svenska mästerskapet. Du nickade lille. Du mötte Anders Larsson i finalen. Ja, det är snyggt är det. Är det så att Philip och Kenneth, ni har bonus? Henry, smällen i ansiktet nu. Kom igen. En karo. Nej. Det betyder att Henry är ute på tredje plats. Kan vi ge Henry en applåd? Och eftersom ni har varsin bonus. Får man köpa in sen nu? Ja. Så får du om de här två herrarna godkänner det. För mig får du. Kenneth, det är stor skillnad mellan första och andra. För den som vinner har chansen till den där guldäpplet på piedestalen borta. Det här var jävligt spännande. Nu ska Kenneth skjuta 10 skott på 9 meter. Träffar han 8 av dem så vinner han det stora priset. Annars så vinner han bara den lilla där. Eller bara. Får jag måla det, vad du inte gör det?